Som ni ser på den här gässlingen så har yttersta vingspetsen vikit sig och hamnat pekande utåt. Så det är alltså detta som kallas för angel wing. Det beror på att de får för kraftigt foder innan benet i vingen är helt förbenat. Och det gör att de här fjäderpennorna blir så tunga så vingen vrider sig. Och detta kan man åtgärda innan vingen är helt förbenad genom att fixera vingen i den positionen som den ska ha när den viker sig korrekt. Och då finns det lite olika sätt. En del sätter helt sonika en nylonstrumpa om hela fågeln så att vingarna hålls tätt in till kroppen så här. Och det fungerar ju, men då kan de ju inte flaxa alls. Jag brukar föredra att vänta så att vingpennorna har vuxit ut lite grann. Och sen så viker jag, då har ju innersta delen, mellersta delen och yttersta delen av vingen, och det är ju denna som vrider sig. Och den ska då vara, när den viker ihop vingen korrekt, under så här. Och sen in mot kroppen. Och det jag då gör, det är att jag tejpar in vingen i rätt position. Men jag tejpar bara ihop de två yttersta lederna. Så jag viker vingen så här. Och sen sätter jag tejp runt här. Då kan ju den flaxa utan att, så att den blir liksom inte så hindrad i sina rörelser och den kan bada och så. Men den yttre delen av vingen ligger i rätt position tills skelettet har hårdnat och då kan man ta bort tejpen. Jag brukar använda silvertejp för den sitter bra och man tejpar ju. Alltså, det ska vara fast men inte, man får liksom inte krama ihop det så att det stasar eller gör ont i den här leden, utan det ska liksom vara bara naturligt inviket i en ganska avslappnad position. Och sen så tejpar man då här runt så att det inte denna, för benet på vingen slutar ungefär här i yttre leden. Du har liksom bara vinge hit, va? Sen är det, nej, du får stanna här lille båsen. Sen är det fjäderpenna resten. Så att du har liksom själva benet slutar här. Så man tejpar här runt. Och då gäller det ju att man inte viker den så när man tejpar. För då har man ju redan vingen i fel position. Utan att det här verkligen kommer in under där det ska vara. Och som sagt, inte trycka ihop det för hårt utan bara liksom mjukt så att det känns avslappnat. Så att vi fastnar på fel ställe. Stopp! Ja, ja. Så. Så ser det ut. Och det här är liksom inte hårt ihoptryckt utan det är bara fixerat så att den här vingen inte viker utåt. Och om du tittar på hur den håller den vingen som då inte var angel wings på, så ser du att det är ungefär i den positionen som gåsen håller sin vinge ihopbyggt i viloläge. Men nu kan den liksom ändå flaxa med vingen. När man har gjort det här så får man naturligtvis ha koll på djuren. Framförallt viktigt de första dygnet. Så man ser att de inte svullnar upp och stasar av någon anledning. Jag har aldrig varit med om att det har hänt.
Men naturligtvis så måste man ha koll. Så att det liksom inte svullnar och att man ser att det blir tjockt här eller här. Bakom tejpen. Så, lille gåsen. Är det hemskt? Ja, det är hemskt. Droppa ner. Droppa ner. Det är jättehemskt. Det är en av dem som har angel wings på båda sidor. Den andra, den jag tyvärr på båda. När man har tejpat färdigt så får man ju naturligtvis ha koll på gässlingarna dagligen så att inte det lossnar eller, och att vingen ligger i rätt position och att det inte svullnar framför eller bakom. Man brukar behöva låta tejpen sitta på i kanske 3-4 veckor. Är man osäker så kan man ta av den och se om vingen håller sig kvar i rätt position eller om den faller ut igen, då får man tejpa om den med en gång. Samma sak om tejpen släpper lite eller om man inte lyckats tejpa precis rätt, då kan spetsen på vingen peka ut lite grann redan direkt när man släpper ner dem och de flaxat lite grann. Och då får man göra om det så att vingen håller sig i position. Man lyfter lite på vingen här så ser man att de långa vingpennorna ligger in under här. Så gåsen, nu får du ha tvångströja på dig ett tag. När man släpper gässen och de har tejpade vingar så kan de röra sig lite konstigt en stund efteråt för att det känns ovanligt. Och det är ju samma sak om man skulle sätta en nylonstrumpa på dem, så blir de ju lite, alltså det är ju bara för att det är något som är annorlunda, inte för att det gör ont. Och det ska man ju poängtera att när benet väl är förbenat, då kan man inte vika det rätt i position utan att man liksom tar i, och då blir det ju väldigt obehagligt för gåsen. Så man måste absolut göra detta när yttre benet fortfarande är förbroskat och mjukt för att man ska kunna korrigera en angel wing utan att det blir en smärtupplevelse för gåsen. För det ska det ju naturligtvis inte vara. Så nu ska jag låta gässen springa här en liten stund och komma till ro och vänja sig vid att de har kläder på sina vingar. Och sen om en liten stund ska jag gå ut och titta till dem och se att allting ser bra ut.